Åh, jädrans bananer! Den där kunden, han har stil! Han har en riktigt fin stil! Kolla hans legendariska mustasch där! Den är inte att leka med! Du kan fasiken nästan få maten gratis bara för att du har så schysst mustasch! Jag behöver anställa ett par personer till min restaurang. Jag behöver gå till IKEA och handla in nya möbler. Men min restaurang måste ju samtidigt hållas igång, så jag måste se till att anställa någon. Vi ska se här. Vi börjar med att anställa en kock. Och eftersom jag är en japansk restaurang så anställer jag en sån kock. Och sen tar vi hire chef. Putting a chef till min smidning på Eddie Cooker chef. Exakt. Tack så mycket. Start working. Boom! Vart är min... Hallå? Ursäkta? Jag har anställt en person som ska jobba här, men tydligen så... Hallå? Är det här bakom soffan? Nej, det är det inte. Okej, vi ska klicka på där den här kocken ska jobba. Han ska jobba här! Woo! Okej, det var så man gjorde. Så, han kostar alltså $2. Så han kostar $1 per minut. Det är jättemycket. Change outfit, du kan ändra outfits till våran kock också, vad spännande. Okej, men vad bra. Men för att den här restaurangen ska kunna rulla på, han gör maten, så det är lugnt. Men vi måste ha någon som kommer ut med maten till våra fina besökare också. Så vi behöver anställa en waitress, eller en waiter. Så vi tar en dam, och så tar vi hire. Ja, där är du, hejsan. Du får heta Lee, okej, du får heta Lee. Okej, det är en japansk restaurang. Ja, men du får heta Lee och du får heta Mikael. Eller Michael. Michael och Lee. Det är ni här nu. Perfekt. Så, har vi öppnat upp vår lilla restaurang? Eller är den stängd? Det är ju ganska dumt att ha en stängd restaurang. Eller vad tycker ni? Framförallt om man vill ha in kunder. Ah, sådär. Okej, jag måste öppna den varje gång när jag startar spelet igen. Vad bra. Då borde hon gå fram nu. Jag ska bara se till, eftersom jag är chef på det här stället, så måste jag se till så att alla sköter sitt jobb. Så de kommer att stå här, läsa på min meny. Åh, han vill ha avokado sushi rolls. Då ska vi se, hon plockade den beställningen. Bra där. Ursäkta att jag står här, jag håller bara på att kontrollera min anställda här, bara så att hon sköter sitt jobb. Då borde hon gå till den här kocken. Okej, han fick det nu. Perfekt, men då funkar det här systemet. Det vi kan göra nu, det är att vi kan dra ut och börja. Jag kan vara en chef, jag får vara en chef, jag kan strunta i det här jobbet och jag kan istället börja planera för hur våran restaurang ska utveckla sig. Så därför drar vi mot IKEA. Jag tycker att stolar är dumt att vi lägger pengar på, och det är även dumt att vi lägger pengar på typ... Jag vill ha något roligt så att det känns mer japanskt. Åh, här borta har vi någonting bra. Det här är bra, det här är olika stickers man kan köpa. Den sina rislampa är bra, vad kostar den? 25. Hur mycket pengar har jag? Wow, har jag bara 36? Jag har bara 36 kronor på mig, hörni! Okej, det kanske inte är läge för oss att köpa en så dyr grej ändå. Här kan vi köpa... fidget spinner, lite leksaker. Pokémons kan man köpa. Det är så att när barn kommer till min restaurang då kan barnen få små leksaker. Det är jättebra för att locka mer barnfamiljer. Wow, 100 riksdaler! Okej, den här med. Alla verkar kosta 100. Vet ni vad? Vi får vänta med det med. Vi får jobba stenhårt och försöka få ihop pengar. Oh, jag som är chef måste ju ha en chef, ett kontor att sitta vid. Men den kostar väl också, ja den kostar 100. Så vi får avvakta med allt. Ah, collect! Jag måste alltså gå och hämta pengar hela tiden. Där fick vi en diamant också. Jag undrar vad man gör med diamanter. Jag tror att man... nu kommer det med besökare. Kom igen nu. Nu ser alla glada och fina ut. Jag tror man kunde ändra outfits med hjälp av diamanter. Vi har 3 diamanter. Så vi skulle kunna ändra... den svarta var rätt snygg. Ska vi köra på den svarta då? Att han får en svart outfit. Aha, då har jag köpt den. Vad gör jag då? Då går jag in på honom kanske. Så ja, och då borde jag kunna ta apply. Jaha, nice! Fan vad snygg du är. Du är riktigt stilig. Men frågan är, kan du också bli svart då? Vi ska kolla om vi kan gå in på henne. Och så change outfit, apply. Ja, nice! Då var det lite annorlunda i alla fall. Oj, här är de hungriga. Bra. Se till att jobba hårt nu så att vi kan få in mycket pengar.
Vi behöver få in mer människor till vår restaurang, eller hur? Det här går ju inte än annars. Det går inte att hålla på så här. Så vi tar och sätter ut 2 stolar till så. Boom. Och så tar vi ett bord sen. Jag vet inte hur långt det ska vara emellan. Så där har vi det, va? Så, och så tar vi 2 bord. De här kostar ingenting att sätta ut. Nej, det gör de inte. Men nu kan vi ta in dubbelt så mycket folk i alla fall till vår restaurang. Det är jättebra. Åh nej, deras mat ser inte så bra ut. Sköter vi verkligen vårt jobb nu? Det ser ut som att det är, jag vet inte, en kattspya blandat med lite ravioli. Det där ser inte så jättebra ut. Vi måste försöka få upp våran kvalitet. Hör det, kocken? Ska vi göra så här? Är det dumt, tror ni? Är det dumt att vi lägger pengar på en sån här barn... box, eller vad man säger. För jag vill ju locka barn. Det verkar inte vara så mycket barn här nu, som sagt. Collect dishes, jag kan göra det också. Så vi skulle kunna jobba så att vi får 100. Det är alltså, vi behöver 6 styckna, 6 kronor till för att komma upp till 100. Och då kanske du kan köpa någonting inne på IKEA. Ah, sådär! Fick vi $41 plus lite typ. Bumli bum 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 bum. Så då skulle vi kunna dra, fortsätt jobba här nu. Vi skulle kunna dra mot IKEA nu och se till att inhandla någonting som gör vår restaurang ännu bättre. Vi skulle egentligen behöva, vi har ju den här varianten nu. Den är ju inte vacker alltså. Det är ju liksom spis och grejer. Det ser direkt inte så hälsosam ut, om man säger så. Jag tycker att det känns som att det är full med basiller och skit. Vi skulle ju behöva någon fräsch, typ en sån här. Och den kostar inte så jättemycket mer egentligen. Så Vi går till uppvåningen. Vi gör det. Åh, det är så jobbigt att gå de här trapporna. De är så långa. Men nu är vi äntligen uppe. Och jag såg någonting här borta. Vi har faktiskt ingen dricka i våran restaurang. Och jag vet inte, de här olika drickorna, drink bar, hire baristas to work here and serve drinks in your restaurants. Alltså att vi kan välja en av de här drinkbaren, drinkbarsen, och sen ska vi anställa en barista som får stå och jobba där. Den här gillar jag, milkshake-avdelningen, den var ju väldigt fin. Men frågan är om den är så japansk. Vi tar den! 100 kronor! Vi köper den! Woohoo! Perfekt! Då skulle vi faktiskt kunna ta och dra hem igen. För nu, visst, vi spenderar 100 styckna kronor, eller $100. Men jag tror vi kommer få igen de pengarna ganska snart, i och med att folk kommer börja köpa massa milkshakes och grejer. Jag hoppas det i alla fall. Jag hoppas det är att folk vill köpa det. All right, doodle. Då tar jag in de där pengarna. Chefen går och samlar in pengar. Så ska vi se. Build. Och så tar vi nästa bild. Och där har vi då våran fina milkshake bar. Vart ska vi ha den då, tror ni? Ska vi ha den här bredvid kanske? Eller ska vi ha den mot väggen? Nu blir jag lite osäker här. Jag tänker när de går ut från restaurangen kan det vara nice att de kan gå förbi och köpa milkshake. Nu kom den mitt för fönstret där, vilket kanske inte är så jättesnyggt. Wow, vad är det här för restaurang? Kolla hur mycket människor som är i den här restaurangen. Jädrans bananer. Wow. Okej. Coolt. Jag vill också ha så där mycket folk i min restaurang. Så det är 5 stjärnor. 1, 2, 3, 4, 4,5. Nej, det är 4,7. Vi jobbar oss dit. Vi jobbar oss dit, mina vänner. Allt tar sin tid. Ah, vi kan sätta ut den igen. Nej, jag tror vi sätter den här ändå. Det såg snyggare ut. Där tar vi. Och då behöver jag nu alltså att anställa en barista. Där har vi. Och vi har Michael, vi har Lee. Och då får det här bli... vet ni vad? Lämna en kommentar i kommentarsfältet, så får ni berätta och bestämma vad den här personen ska heta. Kanske ert namn. Och så kommer jag välja en random till nästa omgång av det här. Så ni får bestämma namnet. Men då får vi hire barista och start working. Då får du stå där. Och så ska vi ändra till den svarta outfiten, för den är mycket snyggare. Har vi en japansk outfit någonstans sen kanske? Som en japansk restaurang. Den här påminner ju lite om en japansk restaurang, tycker jag. Jättebra! Fantastisk doodle! Jag tror dock, vad tror ni om att Lee behöver lite hjälp sen? Om vi sätter ut ett till bord i den här restaurangen, då kommer hon ha jättemycket att göra. Och samma är med Michael som jobbar som kock då. De kommer ha supermycket att göra. Så vi kanske behöver anställa en till. Åtminstone kock. Eller
waitress. Det vet jag inte riktigt hur vi ska ta. Men för att vi ska kunna ha mer bord så måste vi köpa mer bord. Och det gör vi då här. Den där kostar 30. Medium wooden table. Vi kanske ska ha ett stort bord. Nej, vi kan ha ett litet bord. Vi köper den. Bra. Vad kostar en sån här liten stol då? Oh, 30. Okej. Okay. Vi har kört lite brunt. Så den där kanske funkar då. En, två. Då har vi kört två stycken och ett bord. Då springer vi tillbaks till vår sprudlande lilla restaurang. Och se till att sätta in dem. Det är ett litet, litet bord. Det skulle kunna få vara bakom då då. Det är mer ett kafébord eller vad man ska säga. Så, och så tar vi en stol där. Och en stol där. Det där var ju ganska mysigt ändå. Tycker ni inte det? Då borde det komma in flera kunder snart. Jag hoppas det åtminstone. Kämpa, kämpa. Får du göra någonting? Ah, chocolate milkshake. Ah, ja, okej, okay, då går waitress Lee går då hit och hämtar den och ger dem chocolate milkshake. Och här har vi två personer som precis nu ska sätta sig och mumsa i sig lite mat här på mitt nya bord. Fan, det kan vara bra. Han vill ha choklad milkshake. Så det var att sätta igång och jobba. Åh nej, vi behöver verkligen en till waitress, tror jag. Vi gör så, vi anställer, det får bli Lee. Och sen får det bli en till waitress. Där, fast vi får en waiter. Så, och så tar vi start working, change outfit till den svarta. Bumli bum bum. Jättebra. Vart är han? Där är han. Så Michael, vi har Lee. Och där har vi George. Michael, George, Lee och den där personen ska ni bestämma namnet på, okej. Ah, pengar, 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 pengar. Kaching! Hörrni, båda två behöver inte stå vid samma bord. Ni får dela upp er, ni måste ha bättre samarbete nu. En kan gå till det bordet, en kan gå till det bordet. Förstår ni det? Bra. Det är lika bra att ni lär er samarbeta på en gång, George och Lee. Okej? Okay. Collect dishes, jag fixar det, ja. Jag är hjälpsam här. Så. Åh, jädrans bananer! Den där kunden, han har stil. Han har en riktigt fin stil. Kolla hans legendariska mustasch där. Den är inte att leka med. Du kan faktiskt nästan få maten gratis bara för att ha så schysst mustasch. Åh, jädrans bananer. Ja, vad bra. Fantastiskt. Nu gör vi så här, mina vänner. Att detta får avrunda den här rundan av Roblox Restaurant Tycoon. Tack för att ni kollade och glöm inte att titta på videon som dyker upp där borta. Så ses vi nästa gång. Kan vi nu och tjingelitjong!